och Kesha med Timber i morgonpasset i Petri. Idag är det Martina, David och Soran som är här. Och nu när klockan är 8:08 så tänkte vi ägna oss åt att prata om omvärldsbevakning. Vi ska försöka ta reda på vad det är som blir nyheter och vad det är som inte blir nyheter. Kanske lite grann utifrån SVTs perspektiv. För morgonens gäst är utrikeschef på SVT och hon heter Ingrid Törnqvist! Välkommen hit, Ingrid. Tack så mycket. Hur mår du? Roligt att vara här. Jag mår jättebra. Det är inte för tidigt eller för sent. Nej då, för dig. Ingen fara. Jag är vaken tidigt och blir väckt ofta, när som helst. Så det är ingen fara. Blir du väckt av en katt eller av utrikesdisken på SVT? Högljudda grannar eller vem ja, är det direkt? Nej, mer om det händer något stort i världen så blir jag väckt. Då måste jag försöka få iväg våra medarbetare dit om vi tycker att det är en tillräckligt stor händelse. Ja. Alltså en jobbtelefon som alltid är på. Ja, en sån röd telefon som blinkar. Ja, just det. Hörru du, bredvid huvudet. Men nu ska vi se här. Utrikeschef på SVT, vad gör man då? Hur ser en arbetsdag ut för dig? Ja, man försöker ha koll på vad som händer i världen. Man försöker ha så många medarbetare som möjligt ute på rätt ställen. Det är det, liksom det korta perspektivet. Och sen det långa är ju att försöka få ännu fler medarbetare så att vi kan ha en större spridning av folk som är ute på plats lite närmare i andra länder än Sverige. Hur många har ni ute då i världen? Ja, nu har vi 14 stycken korrespondenter och sen har vi 10 reportrar i Stockholm som reser också väldigt mycket. Okay. Hur kan det se ut då till exempel? Berätta. Om du ringer på telefonen 03... Vad kan det säga? Ja, då kan det säga så här. Nu har det hänt någonting i... Jag tänkte på det i morse när jag vaknade då vid 5:30. Att var det första jag kollade hur är läget i Ukraina. För nu har vi haft en diskussion. Borde vi vara där? Och vår Moskva-korrespondent är sjuk. Vi har varit där massor med gånger under hela hösten. Och det har varit väldigt mycket demonstrationer. Och nu har det läget spetsats till igen. Och vi hade en diskussion igår senast då innan man gick och la sig nästan. Hur ska vi göra? Ska vi åka? Ska vi inte åka? Ja. Samtidigt har vi massor med andra saker som händer den här veckan. Är det det som gör också att ni kanske inte har någon att skicka dit? Eller vad är det ni så väger för och emot? Då väger vi om att fatta ett beslut egentligen om att hinna med första planet. Och det, då går ett plan 10:00 till Kiev. Och då hade man gärna velat hänga på det för att få dit någon. Mm. För att kunna hinna rapportera under dagen och kvällen. För det, det är också att det går inte jättemycket flygplan från Stockholm alltid tycker vi. Och vi kommer inte tillräckligt snabbt på plats. Mm. Ja, särskilt om det är långt att flyga. För det blir ju alltid massa mellanlandningar och sen tar det hela dagen. Mm. Och då hinner vi inte fram till kvällssändningarna. Sen kan vi ju hinna fram för att kunna rapportera för webben och för Men de här 14 morgonen. Som är utplacerade, de är strategiskt utplacerade tänker jag då. För att de ska kunna snabbt nå, eller? Dina soldater. Ja. Tänk om vi hade det, vad härligt. Ja. För de måste ju ha stora områden då att täcka av alla dessa. Ja, de har ju jättestora områden. Nu har vi ju 3 i Asien och det låter ju väldigt lite, men förut hade vi 1 i Asien, men nu har vi i alla fall 1 i Indien, 1 i Peking och 1 i Bangkok. Ja. Så då har vi ändå på 3 ställen där, men i till exempel Latinamerika har vi 1 reporter som sitter i Rio och det är ju, alltså det är alla de här områdena är ju för stora. För ja, det är mycket stort område att täcka av. Alltså. Men samtidigt så kan vi inte bara ha utrikesmaterial i sändningarna heller. Utan vi måste ju också ha svenskt material. Men det är ju den där avvägningen som vi är lite nyfikna på. Alltså, vad är det som blir nyheter? För man har ju en känsla av, när man tittar på nyheter, att det ni rapporterar mest om är krig, oroligheter, konflikter, att det har smält, att det är det ni fokuserar på. Har jag rätt eller fel? Ja, alltså jag tror att det är, om man ser generellt till utrikesbevakningen, så är det den bilden man har av att alltså konflikter dominerar. Och vi försöker vända på det. Vi försöker se till att vi har sagt så här, vår uppgift är inte bara att rapportera om problem och konflikter, utan vår uppgift är att ge en sann bild av världen utifrån de resurser och möjligheter vi har. Och då måste vi också berätta om utveckling. Vi kan inte bara berätta om problemen. Och det sker ju enormt mycket utveckling och det är framförallt när det gäller Afrika så finns det ju en otrolig tillväxt. Det är ju liksom 7 av de 10 mest växande länderna i världen är ju afrikanska länder. Mm. Och den här extrema fattigdomen är halverad på 10 år. Allt fler barn går i skola, sjukvård, utbildning. Allt det här blir ju bättre. Mm. Och då måste vi berätta det. Vi kan inte, annars ger vi en felaktig bild av världen. Men kan inte bara lämna bilden så av det fattiga Afrika och låta det vara så? Eftersom
nu har rapporterat om att det har varit kaos och fattigdom i Afrika, och då menar du att är det inte så länge så måste man ju rapportera att det har vänt, eller vad? Ja, just det. Och det är det. Men vi gör man så i alla konflikter? Ja, det kanske man gör. Alltså, vi försöker ändå hitta det här vad vi kallar för positiv utveckling. Att hitta de goda exemplen så att inte människor får en felaktig bild av världen. För många människor får ju sin världsbild via radio och tv i första hand. Och det kan ju vara olika med yngre generationer, att man, det är mer internet och man går ut på andra ställen. Men så är det fortfarande, tror jag, i Sverige. Och då har ju vi ett enormt ansvar att också berätta om det som händer som är bra och inte bara det som är dåligt. Men hur gör ni det? Annars får ju folk inget hopp om att världen, eller en kunskap om att faktiskt världen ser annorlunda ut. I relation till hur situationen ser ut där? Alltså ni tar det i... Alltså. Ja, sen är det ju fortfarande jättemycket problem. Och det är klart det är stora problem med fattigdom och svält och sjukdomar och konflikter och så. Och framförallt inom länderna i Afrika. Det är inte så att ett land är då allting bra, utan det är ju verkligen väldigt stora skillnader och klyftor. Men det missar vi inte. Men vi missar ju väldigt mycket av det här som är positivt. Att fler går i skola. Nu är det till många länder att de flesta barn har gått grundskola, gymnasium. Nu står en massa människor där och vi vill gå på universitet. Och då måste vi berätta det. Vi kan inte låtsas som att fortfarande alla bara bor i hyddor och svälter. Men bakar ni då in de här positiva nyheterna när ni rapporterar om de negativa? Eller försöker ni göra egna självständiga nyheter av, alltså att ni är så här, nu måste det vara något positivt, nu måste vi rapportera om, nu gör vi ett sånt här inslag. Mm. Alltså jag tror man måste ha en liksom någon slags riktning med sin journalistik. Sen måste vi bevaka händelser. Det är ju en sak. Och det är Ukraina och det här. Mm. Men sen har ju vi att det finns ett utrymme till av att göra självständig egen feature-journalistik. Och vi har ju resurser att göra det. Vi har ju haft en serie som vi kallar för Det nya Afrika som vi började med 2011. Där vi, hela den inriktningen var att visa på positiv utveckling. Mm. Självklart inte att tiga om problemen, men att ändå lyfta fram det som har gått bra. Mm. Vad är mest prioriterat? Är en bra eller dålig? Är en positiv eller negativ nyhet? Alltså, finns det någon sån prioriteringsordning? Eftersom det är väl ganska lite tid som ska fyllas, som ni har att fylla upp till exempel ett nyhetsprogram. Ja, alltså det är ju någon slags kollektiva beslut det här, och det är klart att händer det mycket, är det mycket händelsenyheter en dag, så åker det här reportaget ut i alla fall, oavsett. Mm-hmm. Och då får man sända det en annan dag, men det finns ändå utrymme, och framförallt Aktuellt som har ett fördjupande uppdrag då, det är som en hel timme. Vi har möjlighet att fördjupa i alla fall en stor utrikeshändelse varje dag och ägna ganska mycket tid. Och sen har vi ytterligare en yta i programmet som heter Utblick, där vi kan plocka upp diskussioner och debatter i andra länder. Så vi har ju ganska mycket utrymme. Vi har morgonsoffan där man kan prata om de här sakerna. En reporter har varit ute på en resa, så kan man sitta där och berätta hur det var. Och det handlar ju om en slags allmän förändring av sättet att se på världen, och att vi kan inte bara hålla på med konflikterna. Nej. För att folk får en felaktig bild av världen. Mm. Vi fortsätter prata om det här alldeles strax, och ni som lyssnar får hemskt gärna vara med och ställa frågor på detta ämne, omvärldsbevakning. 72250 är numret, skriv P3 och gör ett mellanslag. Syster Sol och Aki med Full fokus. Vi gästas idag av Ingrid Törnqvist som är utrikeschef på SVT, och vi pratar om omvärldsbevakning och vad det är som blir nyheter och vad det är som inte blir nyheter. Och vi har ju varit inne på att traditionellt så liksom fokuseras det ju kanske mycket på konflikter. Precis, och jag tänkte du pratade lite grann om så här verklighet, och vi ska berätta lite hur det är i verkligheten. Jag tänkte lite så här, vem tänker man någonting på? Vems verklighet det är? Jag minns specifikt ett inslag som provocerade mig väldigt mycket. Det var inte ni, det var TV4. De berättade om valet i Turkiet. Så stod det en reporter på någon gata i centrala, typ runt Stureplan i Istanbul, och bara, ja, det har varit lugnt och fint. Och jag vet ju, kurdiska medier och tv-stationer vet ju, och folk som är på plats och som man känner, och det är demonstrationer, det är folk som fängs. Det är inte alls lugnt, men man här rapporterar man att så här, allt är tipptopp. Men vems verklighet tänker man på det någon gång? Eller jag tänker nu i Syrien, vem är det som är god? Vems verklighet är man på? Försöker man fortsätta på den frågan innan du svarar bara? Mm. Får man för till exempel Sverige och Turkiet. Så Turkiet är väl har väl blivit en av de viktigare länderna, export- och importländerna, som har vuxit mest i relation till Sverige. Ja, precis. Mm. Kan det också vara en grej som man tänker på, hur man rapporterar, vems verklighet menar jag?
Ja, alltså jag tror att all journalistik handlar ju om att välja och att sätta ljuset på olika saker. Man kan inte berätta allting, man kan inte berätta allas verkligheter. Och det märker vi också, vi får ju väldigt mycket reaktioner nu. Till exempel, det är väldigt inflammerat i Thailand. Och särskilt många människor som bor i Sverige som har anknytning blir otroligt upprörda över det som händer. Och man ställning och man kräver att vi ska ta ställning och så. Och det är ju extremt svårt att veta vem som är ond och vem som är god. I Syrien är väl verkligen ett exempel på det. Utan man måste försöka välja ut frågor som man tror det här kan vara relevant att berätta, skapa lite mer kunskap omkring, eller att åka till, att då ha ett stort antal medarbetare som kan åka, göra mycket, att vi har en stor utrikesbevakning och inte bara någon gång då och då, utan att vi har kontinuitet, att vi följer upp frågor. Sånt tror jag är viktigt. Men hur väljer ni ut de frågorna då? Alltså hur bestämmer man sig för vad man ska fokusera på och rapportera och hur man ska rapportera det? Har ni möten en gång i veckan? Har ni en mall ni följer? Är det du och en redaktion? Ja, alltså det är ju ett kollektiva beslut kan man säga. Det är en redaktion. Vi har ju då, det är inte bara vi på utrikesredaktionen som bestämmer vad vi ska göra, utan det är ju andra på SVT också som är redaktörer och alla möjliga människor som vi har en diskussion om vad det är som verkar vara rimligt. Vad har vi varit tidigare? Vad gjorde vi för jobb då? Hur kan vi gå vidare? Kan vi följa upp någonting? Det där är ju diskussioner som förs på alla nyhetsredaktioner om nyhetsvärdering. Det är ingenting som man kan säga att exakt vad det är. Det är ganska svårt att definiera. Men tar man hänsyn till politiska intressen? Kan det censurera en på ett nej, sätt? Nej, men så är det inte. Inte? Har du, nej, aldrig. Nej, men det är det inte. Vi tar ju inte ställning. Vi har ingen liksom dold agenda för någonting. Att nu ska vi minsann. Utan vi försöker ju se till vad kan det vara relevant? Vad är det som är intressant att berätta om nu? Vad är det som är nytt? Det är ju liksom ofta det som är nyhetsjournalistik, att det ska vara en ny utveckling, och sen behöver ju inte den vara negativ eller dålig, utan den kan också vara positiv. Det som avviker från det normala, det är ju det som är journalistik. Och då är det man försöker hitta på olika sätt, utan att det blir för mycket så här exotism eller alltså, att man bara gör massa konstiga saker. Det måste ju ändå vara lite mer relevant för den utveckling som är, och sen är det klart att vi inte, alla känner ju inte till allting som händer, men då får man ju försöka informera sig och prata med folk. Och ju mer man är ute, desto mer lär man sig om det landet. Tänker man på det i redaktionen? Vi pratade tidigare om att i låten här att ni har en Samir som jobbar ute och att han kan arabiska, och det är väldigt positivt. Och så här, tänker ni på det i redaktionen också? Att om man har folk med olika bakgrund som kanske har koll. Absolut. Om ni har en svensk indier, en svensk thailändare till exempel, en svensk iraker eller syrier, så att man vet att ja, men då har den lite bättre koll, lite andra ögon än vad vi är vana vid att se, för vi har fått en viss media i västvärlden visar en viss vinkling kanske. Är något ni tänker, eller jag vet, det kanske inte är ditt jobb? Jo, jag rekryterar ju folk också. Ja. Så att jag tänker ju jättemycket på att försöka få in fler språk och människor med olika bakgrund, för det tror jag är väldigt viktigt, för att framförallt i det här. Och också kön. Jag menar att vi har en reporter nu som, hon är kvinna och hon har då flyktingbakgrund från Iran. Hon talar kurdiska, hon talar persiska, hon talar dari, hon har bott i Afghanistan. Också en fantastisk bakgrund, massor med språk, och hon är dessutom kvinna. Hon kan då få kontakt med kvinnor i det området där kvinnor oftast inte står framför kameror eller ens får besök av män och så. Hon har en unik möjlighet att berätta om kvinnors situation i de här länderna. Självklart, på ett helt annat sätt än om en manlig reporter eller en svensk som kommer dit. Men då, så att det beror ju på vilken inriktning man har då. Jag tycker att det är viktigt, exempel med det här kvinnoperspektivet, att det är ett av våra mål att lyfta fram kvinnornas situation. Och då har vi bestämt oss för att det ska vi jobba med här. Och då är ju sådana personer ovärderliga. Ja, det är klart. Men har du någon gång känt att nu det här är jobbigt att skicka iväg en person hit, för det är riktigt farligt där nu? Eller förstår du vad jag menar? För det är väl ändå du som ringer och bara, kan du dra dit? Ja, precis. Jo, men det är det svåraste. Ja. Absolut. Och det är det vi brottas med ganska ofta, det här. Och diskussionen kommer mest upp när det handlar om krig. Så då ska man diskutera liksom olika säkerhetsåtgärder. Men statistiskt sett så är det bilolyckor, trafikolyckor, som är det största risken om man ser till hur många som dör bland aktiva utövande journalister. Och det är ju ganska svårt att undvika eller liksom ha någon slags säkerhetsarrangemang kring. Ja. Så att
Därför så, vad vi gör är att alla måste ha en ordentlig utbildning i säkerhetsfrågor, så de får åka varje år på en sån här ganska ordentlig, där de får lära sig jättemycket saker om hur de ska agera i olika sammanhang. Ja, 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 ja. De får lära sig ganska mycket sjukvård, så att de kan hjälpa andra och varandra och sig själva och så, om det skulle hända någonting. Och sen har man ju mycket kontakt under tiden de är ute på resor. Men även, men nu i Ukraina, det kan vara lika farligt där om du hamnar på fel ställe och får liksom en sten i huvudet. Men var du chef när Bert Karlsson, nej, Bert Sundström, förlåt. Ja, jätte... Mindfuck på något sätt. Det hade varit så jävla konstigt att se Bert Karlsson i Egypten rapportera. Karlsson står där lite vilset med mikrofon. Dra blondin skämt. Vad fan håller du på med, Bert? Det är ju revolution. Förlåt. Bert Sundström. Ja, just det. Var du, Ja, då var jag chef där och fick försöka hitta honom till att börja med. Han, det intressanta med det var ju att vi hade ju på band, han skulle ju precis banda en telefonrapport, så att vi hade på band att han blev överfallen. Ja. Så att vi visste ju att det hade hänt honom någonting. Men sen var det ju så här klick och så ingenting som mer. Som en film. Det måste vara fruktansvärt att sitta i Stockholm och liksom försöka. Du kommer att få berätta mer om det alldeles strax här i Morgonpasset i P3. Envy med Am I Wrong? Vi pratar om omvärldsbevakning på SVT här idag, men nu blir det omvärldsbevakning från P3 Nyheter. Visst, Simon? Det stämmer. Mm. Anmälningar om barn som utnyttjas för att visa upp sig sexuellt på nätet ökar, och samtidigt så blir det svårare för polisen när brotten flyttar från datorer till mobilappar. Det och mycket annat i P3 Nyheter 8:30. P3. Och vi börjar med att attacker mot moskéer inte är Säpos ansvar, det säger de nu. Igår berättade vi att 4 av 10 muslimska församlingar har utsatts för brott och att hatbrotten mot moskéer ska kartläggas. Men attackerna är inget hot mot demokratin, säger Säpo, och därför ligger det inte på deras bord. I Centralafrikanska republiken används våldtäkter på kvinnor som ett vapen i striderna. Det säger Mapinge Ngom på FN:s befolkningsfond. We have received evidence about a significant number of women victim of gender-based violence, including sexual violence. Mabinge Ngom berättar för mig om hur en mentalt sjuk kvinna blev brutalt våldtagen av en grupp beväpnade män. Hon dog av sina skador. Enligt FN:s befolkningsfond finns anmälningar från närmare 1200 kvinnor som ska ha blivit utsatta för våldtäkter och andra former av könsbaserat våld under konflikten. Men i ett land där nästan ingenting fungerar är chansen mycket liten att de ansvariga för sexuella övergrepp någonsin ställs inför rätta. Jens Möller i Bryssel. Tillbaka till Sverige. Polisen får in fler och fler anmälningar om barn som utnyttjas till att visa upp sig sexuellt på nätet. 2011 så fick polisen in ungefär 200 sådana fall. Förra året hade det ökat till 620 fall. Och idag åtalas en man i Malmö som ska ha utnyttjat massor av unga tjejer. Och polisen säger att det blir svårare att komma åt gärningsmännen när allt mer händer i smartphones och surfplattor istället för i datorer. Filmen Monica Z blev den stora vinnaren på Guldbaggegalan igår kväll. Den fick 4 priser för bästa regi, bästa manliga biroll, bästa kostym, och debutanten Edda Magnusson fick pris för bästa kvinnliga huvudroll för sin tolkning av Monica Zetterlund. Ja, alltså Guldbagge, det är helt amazing. Alltså för en Guldbagge, det är ofattbart. Mm. Det är ju din första filmroll det här. Kan du beskriva hur du var när du såg filmen för första gången? Alltså jag har sett den 2 gånger. Den ena gången var jag inte i mina sinnesfulla bruk för att den var liksom färdigklippt. Och sen andra gången var det premiär. Och det var heller också lite vimsigt, så att jag har egentligen inte sett den ena gång. Normalt tillstånd. Har du funderat på att se om den? Ja, det ska jag göra. Den kommer på DVD snart. Och det var P1 Morgons Johar Bendjelloul som intervjuade. Alla vinnare från Guldbaggegalan hittar du såklart på sverigesradio.se/P3Nyheter. Nu verkar det som att det kommer att hållas en fredskonferens om Syrien med start imorgon i Schweiz. Kajsa Norell reder ut turerna kring den. Den syriska oppositionen är splittrad, men nu verkar i alla fall den största oppositionsgruppen vara med på tåget. Så sent som igår var de inne på att skippa konferensen. Anledningen till det var att FN-chefen otippat hade bjudit in Iran. Iran stödjer den sittande presidenten i Syrien, Bashar al-Assad.
FN-chefen säger att Iran hade gått med på tanken om att Bashar al-Assad skulle avgå och att Syrien skulle styras av en övergångsregering. Men nu säger Iran att de aldrig var med på det. Därför så drog FN-chefen igår tillbaka inbjudan till Iran, och då tyckte den största oppositionsgruppen igen att det var okej att dyka upp på mötet. Vi byter ämne till sport och vi ska till handbolls-EM i Danmark. Danmark är som första lag klart för semifinal i EM-handbollen. 28-24 emot Ungern framför en fantastisk ljudkuliss i Herning säkrade inte bara semifinalplatsen utan även gruppsegern. På den andra halvan av turneringen så fortsätter Sveriges semifinaljakt ikväll mot Polen. Och Tobias Karlsson säger så här om motståndet. De har väl blandat lite tycker jag. Perioder har de spelat riktigt bra och perioder lite mindre bra. Det kommer bli en jämn och tuff och hård match. Det handlar nog lite grann om vem som träffar formen bäst. Och reporter här, det var Radiosportens Per Karl. Nu tillbaka till morgonpasset. Morgonpasset i P3.